36 bestämde största och minsta värdet som funktionen, har vi funktion där, y är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 2x, antar intervallet 0 och 3. Då har vi x är större eller lika med 0 och mindre eller lika med 3. Så har vi y prim, då har vi det här är andra gradfunktion, så y prim är lika med 2x minus 2. Så om vi gör 2x minus 2 är lika med 0, alltså y prim är lika med 0, så att vi får om vi har minimi eller maximi. Så har vi där med 2, och där med 2. Så har vi 2x är lika med 2. Vi där med 2 där, så har vi x är lika med 1. Så, nu har vi. Vi ska testa när y av 0, y av 1 och sen y av 3. Så y av 0 är 0. Y av 1 är 1 upphöjt till 2, så tar vi 2. Multiplicerar med 1 så har vi negativ 1. Y av 3, så 3 upphöjt till 2, så tar vi 2. Multiplicerar med 3 så har vi 3. 9 minus 6 är 3. Så, minsta värde. Är negativ 1. Största värde. Är lika med 3 i den här intervallet då.